Tjena som Master Trios och välkommen tillbaka till våran grymma survival-serie. Så ja, vi börjar här avsnittet med att skriva ett uppdrag som vi har fått från en som heter... Vänta, fuck, måste göra om. Tjena som Master Trios och välkommen tillbaka till våran grymma survival-serie. Så idag så ska vi börja avsnittet med att lägga till en till skylt i uppdragsrummet. Så det här uppdraget är gör en liten bondgård med hästar av Emilia. Jag ska inte heller efternamnet ifall liksom bara så om ni inte vill det. Så ja. Och anledningen till att jag valde just henne, det är några andra som har skrivit att jag ska göra en bondgård också, men det var att hon var först att skriva det. Så ja, jag var lite rättvist så. Och jag har stuckit min tumme, man ser inte det, men hela min hand är typ svullen. Det är därför jag inte lagt ut mer survival, för Squeaker har redan förinspelat, men inte survival. Så det är därför jag inte kommit upp survival på typ 2 dagar eller någonting. Men nu är det lite bättre så jag kan i alla fall använda musen. Jag gör det här även för, fast det är ont, jag gör det för er. Så lämna en like, så mår Hugo bättre. I alla fall, i det här avsnittet hade jag tänkt att vi... skulle börja bygga på den där bondgården. Så som vanligt har vi lite dåligt med resurser. Vad annars? Det här är ju min let's play. Vi tar med all mat vi har, för vi kan behöva grilla. Vi grillar faktiskt som här. Vi gör det i 4 smånader. Så... Oj, det blev många. Så sådär, så nu har vi ganska mycket. Vi tar med allt trä vi har här. För vem vet. Man kanske behöver glas också. Ja, jag tar med lite allt möjligt bara ifall. Så när det där står och grillar så tycker jag vi letar upp ett ställe. Åh, det börjar växa träd också. Nice. Så vi börjar leta ett ställe där själva bondgården ska vara. Så jag har tänkt mig, jag har inte tänkt alls, nu börjar jag improvisera. Jag vill låta proffsig dock, så här, typ, om vi antingen bygger ut marken lite eller gräver. Så kan vi ha det liksom här bredvid slakteriet. Vi ska inte göra lasagne. Här. Ser du, man behöver dirt. Man behöver dirt till allt. Så vi bygger ut den här. Och här så kan det vara vårt lilla stall. Det ska inte exakt vara litet, fast det ska heller inte vara stort som huset. Och så måste vi gräva bort mark här. Så ja, det har kommit upp flera smickor avsnitt i rad som jag sa. Anledningen till det är att de är pre-recordade och jag satt dem på planerad, så de laddas upp automatiskt. För jag har liksom fixat lite videos förväg. Så ja. Men jag ska försöka lägga ut survival varje dag nu igen. Det beror också lite på ifall jag har tid. Det kanske blir en video om dagen igen, för det har varit 2 videos om dagen på typ senaste tiden. Men jag kan försöka. Okej, lite bygger vi ut mer. Det här kanske är i vägen för saktid. Vi kanske får flytta det senare. Vänta, det där är bebiskorna. Nu är de uppvuxna. Nice, nice, nice. Men vi ska inte ha på med det just nu. Då ska vi göra det här lilla grymma stallet här. Jag är förvånad att inte vår dirt har tagit slut än. Visst, vi har grävt lite, men vi har använt rätt så mycket. Rätt som är kubert. Okej, så jag tycker det här är lite lagom med utrymme, så vi drar hugga lite träd som vanligt, för vad annars ska man göra? Eller varför har vi vår privata skog? För att vi ska använda den. Det ska vi börja bygga. Så jag har liten designidé. Det ska matcha huset ungefär, så det här är då fram. Främre? Du, jag har ingen aning om hur det här ska se ut. Jag bara improviserar.
jag är Terios. Man kan inte förvänta sig någonting planerat av mig. Så hörni, ni. Vi tänker att vi kan ha kanske typ tre block för en häst. Nu börjar det regna, höll på sig. Det börjar bli natt. Så jag tänker att vi kanske kan ha typ 2, 3, 4 hästar. Jag tänker att det kanske rymmer 2 hästar i en sån här 3x3. Det kommer nog vara snedtak. Ja, det blir fett snyggt. Jag är värsta... Alltså... jag är smart. Nej, jag kommer aldrig vara smart. Så bakre delen, vi kanske ska flytta fram det för det, så det ska vara 3 emellan. Det kanske bara behöver vara 2 block där längst ner på baksidan. Och så kommer vi höja dem där. För det här stallet kommer bli awesome. Där är det där vi kom ut också. Okej, hoppas inga monster hinner spana. Okej, det var en creeper där borta, så... Och jag älskar verkligen det här nya, att man får kött av får. Nu får de lite annan betydelse, eller lite annan användning. Vi hugger mer träd här, för vi kommer förmodligen behöva det. Vi har mer saplings. Alltså, ni får också kommentera ifall träden kan växa när de är så här tätt. För jag har, jag är inte så bra med saplings och sånt. Jag är ingen riktig farmer. Men ja, ifall de kan växa så här nära så är det bara otroligt, otroligt bra. Så vi fortsätter plantera de här underbara träden. Så, det får räcka. Till där. Vi planterar några här också. Vi har vårt crafting table här också, vilket är väldigt smart. Vi har lite större redan, men vi har fler. Sådär. 20 stairs. Tror inte det. Men vi kör tills det tar slut helt enkelt, innan vi börjar göra mer. Här så kommer liksom trappan, wow, nu är jag förvirrad. Här, trappan kommer gå ut eller taket, inte trappan. Kommer gå ut så här och så får vi helt enkelt se hur högt det blir. Det kanske blir för högt. Ja, det där blir alldeles för högt. Som ni ser, jag har inte tänkt ut det här innan, vilket jag kanske borde ha gjort. Jag vill inte att det ska vara så litet. Vi får bara börja sätta stairsen här helt enkelt. Så får vi se hur det ser ut. Det här känns mer logiskt, den här höjden. Även fast det är fortfarande otroligt högt. Jag hade inte tänkt att det skulle bli så där. Vi kanske behöver bli mer arkitekttänkande. Vi kanske inte bara kan ha raka stairs. Vi kanske behöver ha lite slabs och blocks. Och jag tror faktiskt att det blir lite snyggare ifall vi flyttar in väggarna ett steg. Så här. Det kommer också hjälpa. Och där rök min ax. Så vi... Nu har vi gjort om det här jättemånga gånger. Förlåt. Så vi sätter det här. Hippity hoppity. Sätter den där. Den där. Det gamla vanliga. Och sen... Och sen att vi sätter typ en slab istället. Här. Och sen typ att vi gör något sånt liknande. Hur jag har gjort taken, de jag har gjort sådär. Oj, jag får inte sticka upp där. Oj, jag har ingen ax. Så, nu ska jag bara se hur det där ser ut.
Fantastiskt. Wow, jag hade inte förväntat mig att det skulle vara så här svårt att göra en liten bondgård. Herregud. Om någon kan utbilda mig i Minecraft så skulle det vara väldigt uppskattat. Vi kan göra slabs hela grejen. Då kan vi också ha det lite längre. Lite mer, men då matchar inte riktigt husets stil. Den här axeln är väldigt långsam. Så. Ändrade planer allihopa. Det får vara längre bak och med slabs. Vi gör. Jag tror på mig själv just nu. Hoppas ni tror på mig. Hur ska det här gå? Vi använder dirt block för tillfället för att vara vår lilla mall. Så. Okej. Så där. Jag är väldigt osäker på hur det här kommer att se ut. Det kanske blir bra och det kanske inte blir bra. Det ser faktiskt rätt okej ut. Det ser rätt okej ut faktiskt. Bra. Axe på jord, mest effektiva sättet. Det jag inte gillar dock är det där. Man får typ täcka. Går det? Nej. Vi kan ju, för ingen kommer ändå vara uppe på taket, så vi kör lite. Herregud! Okej, vi gör en trappa, för jag kommer ramla flera gånger. Att vi istället för ett sånt här har en logg. Dim, dim, dim. Vem är mat? Ja, vi har ju mat. Så jag tror att det får bli designen för vårat lilla stall. Så vi börjar med att heja alla de här pelarna med två block. Och flytta bak de här två block. Och sen blir det att göra massa slabs. Eller ja, inte för många. Men några. Okej. Japp, då gör vi hälften av det här till plankor. Och vi kommer ju också behöva det här till väggar. Kommer det gå? Ja. Yeah. Wow. För jag vill ändå inte att... vi får se. Vi får bygga träet på den här sidan, så ser vi hur det går till. Vi kommer behöva sätta slabs på vissa träblock, ja. Sådär. Är det verkligen så? Nej. Okej, vi kommer till det sen. Det är inte så bråttom. Inte riktigt än. Men jag vill ha den där släben. Ja. Whatever. Emellan de här kan det också vara trä. Gå till crafting tablet. Vi har fortfarande otroligt lite träd. Trä, inte träd. Ni får ursäkta min Sverige.
Vi börjar göra taket först, för då blir allting mycket enklare. Så ingen arkitekt någonsin. Sådär. Sådär. Okej, okay. Man kan inte göra slabs inventory, det kom jag precis på. Sådär, vi gör bara alla till slabs. Vi tar de fina... Jag tog bort trappan. Ja, man kan gå upp här. Sådär. Och när den här är klart så saknas det bara att hitta hästar. Så uppdraget är inte klart när vi har byggt det här, för vi behöver fortfarande hästar. Och de är inte så jätteenkla att hitta. Eller jo, de är i det. Man måste bara gå till plains och så finns det typ lite här och där. Men vi kommer behöva en sadel och typ massa mat. Man behöver inte mat, men det blir enklare då att tämja dem. Så ja, om ni inte har förstått det än så kommer jag göra ett sånt där uppdrag i uppdragsrummet i varenda avsnitt. Så ni får kommentera, jag kommer bara ta missions från den senaste videon och där händer någonting med min crosshair. I varje video så får ni kommentera en idé ni har ifall ni har en. Så kommer jag välja en i varenda video. Varenda survival video då. Så... vi behöver mer slabs. Oh! Oh shit, det har växt träd. Wow. Vi går och sover först. Jäklar vad fort träd växer. Och när vi sover kommer det komma ännu fler, eller hur? Wow. Det här blir intressant. Här är vi glasspapper. Så det är sommar. Och jag städar. Mycket. Och nu är typ alla träd växta. Vi gör en iron axe. Jag kan inte stå ut med en stenyxa. Dam. Lite första slottet, sådär. Så jag är faktiskt ganska nöjd med huset när jag tittar på det ändå. Jag har sagt att jag tycker det är fult, men egentligen det ser rätt okej ut. Det är rätt nice. Och vi kommer såklart bygga... Oj, min husmatta har gått och lagt sig i ett hål. Vi kommer såklart bygga massa mer grejer på det här... våra lilla bergområde. Och så kommer det här bli en stad, och så kommer vi ha ett namn, och så kommer det bli awesome. Ja. Men det är i framtiden. Typ avsnitt 500. I den här takten. Åh nej, det är ett sånt här stort träd, eller? Nej. Och här växer det till träd. Okej, vad bra. Det blir inte så här med massa grenar. Jag hatar sånt. De är jättejobbiga att hugga. Åh nej, det blev ett sånt. Nej. Jag hatar de träden. De är mycket trä, men de är jättejobbiga att hugga. Så vi får bygga oss upp med lite dirty. Dirt. Men det var inte så mycket grenar. Det ska jag tacka Gud för. Jag är inte kristen. Förresten. Jag säger Gud ganska ofta. Jag vet inte varför. Okej. Det fick jäkligt mycket trä faktiskt. Wow. Jag trodde inte att det skulle vara så här effektivt. Jag trodde de skulle typ så växa ett träd per avsnitt, men det här är otroligt bra. För nu behöver vi aldrig typ gå till skogen mer. Även fast det kanske är rätt fult, så... Ja. Och också... tips ifall ni vill komma med i uppdragsrummet är att inte skriva saker jag ska hitta, typ så hitta diamonds, skaffa mer kol och sådär. Det är mer saker jag ska bygga som är liksom som är roligt att ha eller bara bra för serien överhuvudtaget. Så någonting, helst någonting jag ska bygga, men det kan också vara coola grejer som jag ska så här, uppnå, som jag ska göra. Typ, ja, jag vet inte, jag har inga bra exempel, men helst inte typ så här hitta diamonds, för det gör man ju ändå, så det är inte riktigt ett uppdrag. Där växer till träd, men vi har över en stack nu. Wow. Det trodde jag inte.
Så vi tror inte en fara längre. Yay! Det hade varit så jäkla länge. I alla avsnitt har vi letat efter trä. Wow. Och jag har varit så dum och aldrig ens... Jaja, du som skrev det, tack så mycket. Jag kommer inte ihåg ditt namn, sorry. För det var ganska många som skrev det. Typ 3 stycken. Fett många. Och vi har fortfarande över en stack trä kvar. Så, eller har vi ganska exakt en stack trä kvar. Väldigt exakt. Så vi bygger bara klart den här väggen här. Och så kommer vi behöva göra baksidan av huset där. Det ska också vara bara lite trä. Wow, det blev exakt rätt mängd trä. Så det är inte riktigt, riktigt klart än. Men vi närmar oss, vi närmar oss. Gör lite mer så här, typ. Jag är ingen stallarkitekt, men... ja, ni får nöja er med vad ni har. Ni har en dålig terrace. Så vi ska ha lite fence gates. Man får bara en fence gate var det här. Just det, gör några stycken. Nej, alla ska inte bli... Vi behöver 3 till, så. Oj. Så, jag har 4 fence gates nu. Oj, jag tänkte fel. Okej, men då gör vi 2 och så tar vi fence resten. Vi tror inte det blir snyggt ifall allting är fence gates. Oroa dig inte, vi kommer ha hö och grejer där inne. Det här är inte riktigt finish product. Ja, stallet är i princip klart. Även fast jag inte riktigt nöjd med designen. Inte nöjd alls faktiskt. Men ja, vi kanske uppgraderar det någon gång i framtiden. Så ja, nu vet vi vad vi ska göra. Vi ska sätta en torch. Nej! Jag bara skojar! Vi har inga hästar. Så, ja. Vi går till vår wheat farm och farmar. Jag bara springer fram och tillbaka hela tiden. Ja, det här måste vara så kul att kolla på. Jag borde kalla det typ Terios springer. Vi ser om jag borde hitta Terios springer. Jag har ingen extra wheat här. Nej, såklart. Varför skulle vi ha det för? Det skulle hjälpa oss. Ja, det är inte riktigt fullväxt. Men vi tar några. Hoppas vi får seed sen. Nej. Då får vi göra sådär. Hörde jag en spindel? Hörde jag en spindel? Så vi har 9 wheat. Vi kan gå och para ihop några kossor. Okej, det här träformen var nog den bästa grejen i hela serien. Så nu ska ni para er allihopa. Mattags. Så får vi lite XP för det här också. Så. Jag har inte riktigt tänkt igenom hur vår själva farm ska funka. Men vi har 3 wheat kvar, så vi lockar till några fler kor. Bara för skojs skull. Ifall det finns några fler kor. Nej, jag vill inte ha får. Ja, det finns några kor här. Så vi låter bara dem... Hej du! Tjockis. Jag säger tjockis till en ko, det är ganska uppenbart att den är tjock. Det här är... 2 stycken. Du behöver ett jämnt nummer, annars så kommer det bara bli en extra ko. Och det är bara jobbigt. Det blir det 3:e hjulet i farmen. Så kom hit. Alla kor. Ska på tåg. Hem. Kommer ni? Ser ni den här wheaten? Jag håller den framför ditt ansikte. Nu är du sugen, va? Ja, precis. Så nu ska ni följa med mig hem. Till min episka farm. De går så långsamt. Jag hatar det här. Nej, en ko tappade bort oss.
Kom hit. Jag har wheat i ditt ansikte. Vill du ha det? Vill du ha det? Kom och ta det. Så ja. Det här är nog det jobbigaste med hela farmingprocessen. Att locka hit alla djur. För det tar ju 15 år. För de är ju helt efterblivna. Inte en till ko. Ah, ja. Ja, ja, ja. Nej. Vi måste locka in dem i den där lilla gaten igen. Alla de här korna. In. Kom. Nej. Okej, en ko inne. Bra. En till, kom in. In hit. Wow. Rym inte nu. Alla ko rymmer. Okej, bra. En till ko, in hit. Bra. Kom. Så ja. Vi låser in dem. Så det är två kor på här ute. Vi bara dödar dem. Vi kan aldrig få in dem. Vi tar in en ko. Den här kon får vara speciell. För annars blir det ojämnt nummer och... Ja, det är inte bra. Kom. Inga kor är på väg ut. Så där. Så parar vi några till. Så. Och jag tror vi lämnar det här avsnittet här. Så tack så mycket för att du kollade på den här videon. Jag hoppas att ifall du gjorde det, glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så får ni ha det så bra. Så ses vi i nästa video. Och hej då! Det är reglerna för den här serien. Man får ta mat farms. Så länge man planterar tillbaka. Så. Ja. Det är roligt. Att han små rötter. Det är någon som bor i hans.